1172, på ett företag med 300 anställda var antalet män 40% fler än kvinnor. Antalet kvinnor. A. Frågan där beskriv detta med en ekvation där x är antalet kvinnor på företaget. Och sen B. Bestäm antalet kvinnor och antalet män på företaget med hjälp av ekvationens lösning. Kan vi börja med A. Jag brukar skriva vad som jag letar efter. Så x är kvinnor. Så antalet x är kvinnor. Skriver kvinnor där. Det betyder att antalet män är 40% fler än kvinnor. Så om det här är 100%, det betyder 1,4x är män. Så, skulle jag skriva en ekvation då? X plus 1,4 är 1,4x. Är lika med 300 stycken. Det finns 300 stycken, så antalet kvinnor plus 40% av kvinnor är män. Och det är 300 stycken i ett företag. Man kan förenkla den så det är också en hel. Så är det två hela. 0,4x är lika med 300. Och sen fortsätter jag nu då. Dividera det med 2,4. Dividera med 2,4. Sätter jag med en miniräknare. 300. Dividera med 2,4. Så har jag 125. Det här blir 1. Så x är 125. Och om 1,4x är samma sak som 1,4 multiplicerar med 125. Vad blir det då? Gånger 1,4. Så 175. 175. Så i B. Vi är redan att svara i B. Bestäm antalet kvinnor. B skriver vi. Kvinnor. Det är x den. Så har vi 125 stycken kvinnor. Och män som är 40% mer. Oj, vad har jag skrivit där? Det här är fel. Inte 1,75, det ska vara 175. Jag ändrar lite. Så att det blir lättare för er att se. 175, inte 1,75. Så skriver jag här nu då. 175 stycken. Och tillsammans är det 300 som ni ser där.